Det här, det är min alldeles egna veganska kladdkaka med hallon och nougat ganache. Jag beskriver mig själv som en finsmakare. Men mat och bak får inte vara för energikrävande. Detta är en kaka som verkligen kan imponera. Vi börjar enkelt med att göra, efter mitt välbeprövade recept, en vanlig växtbaserad kladdkaka. Första twisten till denna kladdkaka är att vi nu också tillsätter frysta hallon. Vegansk nougat kan vara svårt att få tag i. Varje år när Lidl tar in vegansk nougat till jul så ser jag till att bunkra. Den är verkligen superbra. Denna ganache som smälter ljuvligt i munnen förhöjer verkligen kladdkakan. Servera med vispad grädde eller glass. Men vet vad? Min favorit är faktiskt att servera med Oatlys i mat, ovispad. Receptet finner du på madeleinesvego.se.